Hej! Ja, nu är vi här hos Wise Guy i Uppsala på Blast Tour 2018. Detta är nog en av mina sista Blast Tours jag kommer att göra det här året. Jag tror det är två inspelningar till, tror jag, under året. Vi har ju kört den här touren med ASG runt omkring i Europa hos alla våra återförsäljare som har en bana kopplad till sin butik. Konceptet är att man testar ASGs blasterkulor och får en patch som är nu med i incheckningen. Så jag har inte den på, men du har en fin på dig. En sådan liten patch. 2018 står det på denna. Så kommer det antagligen att vara en 2019 också. Och det är väl tanken. Någon gång under 2019 kommer vi också försöka köra Evo Owners Club i Sverige också. Känner sig lite huspekad. Kul om bilen fastnar. Här skulle vi kanske hoppa ut. Nej, eller nej, skjutet. Ja. Men de är ju fan bakom oss också, 100%. Fyra i trä på. Okej. Skjut på folk. Hissa flaggan! Avsätt en fiende! Går mot Valhalla! Prickiga tornet till höger! Kom ihåg att fyra regeln. Är det mer käkligt fram? Jag har nog högt skim för det, men jag försöker hänga på dig. Yes. Jag tar mig fram till stenen där. Försöker smyga runt. Yes, jag täcker det härifrån. Absolut. Kör. Jag tror de är i skogen, eller i själva Valhall. Jag måste röra mig, tror jag. Han backar. Jag förstår ungefär vart de är nu. De potshottar mot oss. Han är ute, en ute. Det finns en till höger om honom också. Ta terräng!
båda ute. Vi kikar framåt. Bakom stenhögar, bakom timmerhögarna. Jag såg. Nej, såg. Uppe vid timmen, den får man höra som är timmen. Ja, ja. Här är det typ vänster. Jag kan täcka dig härifrån om du vill köra jakttornet. Hallå! Det är upp till dig. Vem är Elliot så kan jag kolla. Han är här inne. Scorpion-killen. En rycker bakåt. Backar alltså. Nu kommer en till jävla bil. Fan också. Fly. Fordon! Motoriserat! Rakt upp till höger en sniper. Rakt fram till dig någonstans där uppe. Där? Ja, någonstans där uppe en sniper. Okej, jag tar skydd igen. Det är folk här bakom här. Vad sa du? En rapport om att det ska finnas någon där uppe. Och de besköt... Tydligen var den rapporten helt korrekt. Yes. Den är snett åt vänster. Under granen. Han är under granen. Mycket närmare än vad... Vänta. Jag har honom. Han är ute! Killen under granen är ute! Till höger! Nakna tallen! Var du under en gran? Fuck, de har tillhör jag med. Fan också, jävlar. Fan, ta er ASG. Varför designar ni inte vettiga batterier för? Tjena! Prickskytt det hållet. Eventuellt köp i skogen det hållet. Föreslår att vi rör oss helt enkelt. Bra idé. Kör på den. Vi fick förstärkningar. Nej. Två man. Är de kvar? Kör dem. Jag ser honom inte. Jag vet inte om han står kvar eller inte. Okay. Jo då, han är kvar. Nakna tallen. Till vänster, nakna tallen. Fientlig skjut. Tjena!